Tjena, tjena och kommer och välkommen till ett helt nytt avsnitt av Car Mechanic Simulator här på min kanal. Jajamensan, och idag så ska vi faktiskt bygga klart det utvändiga på min GTR. Och sen får vi se om vi gör någonting mer på underredet. Underredet är väldigt tråkigt på den här bilen. Men skulle vi i alla fall kunna få 400 likes på den här videon, även fast den här bilen har förbannat tråkigt underrede. Jag vet inte varför jag stämmer så mycket på underredet, men nu kör vi. Yes, jag vet inte fan, det har varit ett fett psycho intro, men vi ska köpa grejer till den här nu. Och då ska vi alltså först och främst ha en front. Och vad vill du då ha för front? Jo, vi vill nog ha den, för den ser mest drift ut. Inte för att, alltså jag siktar alltid efter att bygga driftingbilar, jag förstår inte varför. Vad är det för skillnad på de här? I can't see a single difference, därför kör vi på B. Här är olika rattar, verkar det som. Framruta måste vi ha. Okej, huv. Vill vi ha en kolfiberhuv eller vill vi ha en standardhuv? Det vill vi ha. Okej, headlights. Vi vill ju ha tonade. Ja. Baklyserna tycker jag, alltså jag tycker de vanliga GTR-lyserna är jädrigt feta, men jag tror vi kör på de här för de har lite så här angel eyes runt om och det blir fett. Här kör vi på. Tror du nästan vi kör på den där originala? För den ser faktiskt nästan fetast ut. Eller den där. Vi kör på. Ja, vi kör på den. Vinge. The fetest one. Yes. Breddare. Oh hell yes. Lite mer skit. Tonat. Sen kör vi dom. Den. Skuff. Kör vi på den. Här har vi ju tonat för fan. Men det kör vi på istället. Vi vill ju ha tonade lysen. Nej, vad fan. Det var ju inte till. Det var ju till den andra GTR-en. Nej, det är 33. Oh, ja. Och hitsamma. Var det helt fel bil som vi köpte grejer där sist. Men. Ja, det var rätt. Jag tänkte fan, det där var väl kolfiber. Men det var det inte. Så. Ja, tack. Här har vi breddarna. Hell yes. Inte ens en tvekan om det. Oh ja, alla dagar i veckan. Jädrar vad fett alltså. Uff. Här bilen kommer ju. Ja, den har inte jättemycket häst, men den kommer ju ändå synas och liksom. Det är en bra bil. Okej, fetaste vingen. Jädrar vilken ful vinge, men vi kör på den ändå. Fula vingar säljer. Fan menar jag med det. Så. Nej, vi köpte inte den där backspegeln, för det var den gamla. Right side, left side, så. Där, assemble. Avengers, assemble, och så breddarna. Boom. Alltså, checka driftsläde. Jädrar! Vad fet han blev. Uff. Här kommer jag gå fort. Nej, fan tog jag bort. Så. Och sen är det även väldigt många som har tips om att det finns en pryl som du gör rent bilarna i men så du får upp interior på max. Men jag har inte fått den än, jag har inte kommit upp så högt upp i level. Så det bör komma senare. Men ja, sälj av allt skit. Boom, boom. Och så de här var ju till fel bil. My bad. Men vi ska skicka in den här i lackbåset. Ska vi göra. Varför springer jag iväg till lackbåset innan jag har tagit med bilen? Det är en bra fråga. Move car. Paint shop. Och sen en till sak, det var någon som skrev att du kan måla om fälgarna i paint shoppen. Jag har inte låst upp det heller. Det kommer också senare. För det är där. Paint parts. Jag har inte fått den. Okej, färg. Factory är en orange. Orange är ju liksom GTR-en. Men jag vill nog gå efter någon annan färg. Snorgrön. Nej, tack. Typ en väldigt mörk. Typ så. Finns det typer? Okej. Okay. Nu pratar vi. Finns några liveries? Nej. Vi kör på det där. Jädrar vad fett. Okej, okay, det här gillade jag. Plåtar. Ska vi ha det på? Ja, okej. Okay, det här får vara en gatubil. Vi ska på med plåtar på den här. Så. Ska köpa plåtar. Vi kör på Swedish plates. Och vi, det här är lite roligt. Min farsa hade en 745 i så sjukt många år. Och ja, därför kommer jag ihåg nummerplåten på den. Så OBH 229.
Jag tror att det var OBH-289. Men jag har säkert fel, men ja. Så, då har vi det på den här. Jag vet, det är ingen 745, men fan, skitsam. Assemble. Vi kan inte ha plåt fram. Vi har plåt bakens. Okej, vi kan inte ha plåt fram alltså. Vi valde en som front. Så plåt bak har vi i alla fall. Så den är ju lite laglig i alla fall. Yes, vi har bara hållit på i 5 minuter, så vi skulle kunna göra mycket mer avsnitt. Inredningen tror jag faktiskt inte att jag rör. Jag tycker att stolarna och allting ser bra ut. Jag tycker att det är bra. Vi gör så här att vi flyttar den här till lift. Och sen ska vi på med fälgar. Och jag kommer sänka den här bilen i game editorn sen. För det ser ut att gå. Och jag tänker att vi ska faktiskt smaka på 20 tummare på den här. Ja, för fan, den här går att sänka i game editorn. Ja, men då gör vi det sen. Men jag tänker faktiskt att vi ska på med 20 tummar på den här. Och vi kommer gå på bromsar och allting som den känner. Först är fräna och sen bryr vi oss. Så vi ska på med fälgar och allting och sen ska vi gå på, precis som Forden, vi ska också gå på bromsar och leder och sånt sen. Men det ska vi inte göra nu. Så. Sen ska vi se här vad vi kan hitta för rims till den här rimshop. Och jag tänker att vi ska köra något liknande originalet, fast ändå inte exakt. Något få ekrigt med smala ekrar. Så det är ju de här, men jag kör ju den på alla bilar. Så det blir ju så jävla tråkigt. Men typ dem. Och sen lackar vi om dem när vi kan sen. Eller ja, vi kommer ju sälja bilen, så vi spelar igenom. Så vi kör de här. 4 stycken i 20 tum. Skickar ut dem. 30 kanske? Nej, mer. I och med att vi har breddarna på, tänker jag. De skickar ut dem 60 kör vi. Mm. Och sen ska vi ha däck på dem också. Och vi kör... vi kör dem. 4 stycken. 20 tummare. Vi kör på 255. Med en profil på 40. Kör lite bredare. Det här kan bli bra. Det här kan bli bra. Förhoppningsvis. Så. Där. Boom. Det här kan bli bra. Men vi gör en fälg först innan vi gör resten. Det kan vara så att vi måste skicka ut dem lite mer. Eftersom att vi har ju breddat den ganska mycket. Det kan innebära att vi måste ha högre ET för att få ut däcken ännu mer. Jag körde lite bredare däcken än jag gjorde på Forden också. Det var lite konstigt när det var så smala däck som satt så långt ut. Vi provar på det här. Jag tror på det. Take. Men inte för att jag tror att jag skulle gjort rätt första gången med däcken. Men vad gör jag? Normal. Där. Sport tire. Där. Kom igen. Ser bra ut. Oda, för fan. Den buttar vi en lite. Ja, men det här tror jag på. Jag fick ut en bra bit också. Det är inte riktigt fitment. Men vi har fått ut dem i alla fall. Jag har även fixat rosten med svetsen redan. Det gjorde jag off-cam. Det kanske ni såg till och med. Jag ska titta hur mycket den är värd nu. 224 000. Så om vi fixar allting annat som inte är motorrelaterat, då behöver vi få en ganska bra peng för det här. Global parts, interior. Ja. Då lär vi få en ganska bra peng i alla fall. I think. Men den blir ju fet i alla fall. Alltså inte för att det är de roligaste fälgarna, men jag tänker att den här passar lite bättre på en sån här bil kanske. Ja. För jag ska sänka den sen i game editorn och ja. Här kommer vi, jag har ju visat i förra avsnittet hur man gör i game editorn, så ni bör ju veta det vid det här laget. Och vet ni inte, har ni inte sett förra avsnittet, så gå in på den så får ni reda på hur game editorn funkar, där ni kan sänka och fixa om bilen hur ni känner för att byta motorer och sånt där. Men jag tyckte om färgen, den var fan bra. Lämna like om ni också tyckte färgen var bra. Move car. Nej, nu ska vi se hur han ser ut. Han ser ju rå ut alltså. Uff, jag gillar den här bilen. Jag hade inte sålt den om det inte vore så att vi får så jävla mycket pengar för den. Aldrig i livet. Vi måste provköra den. Det har vi inte gjort den. Så vi tar den till workshop med. Vi tar den till Mount Akina Pass. Det är en driftbana. För er som inte vet. Ett berg! Ja, alltså, den går ju bra. Den går inte dåligt. Jag tror inte det går att drifta med.
Får vi se nu. Nah, han kastade lite väl orockigt. Jaha, hoppar över staket och har mig. Det är bra. Jävla svårstyrande. Måste ju vara för att vi inte har bytt prylar. Det är ju därför han är så sladdrig och sådär också. Nej, det går fan inte att drifta med den här. Den är för slö. Ska prova att skicka upp utan handbromsen och bara skicka upp det med häst. Nej. Men huvudsaken är ju att den ser rå ut. Och det gör den ju. Det ser ni ju. Nej, jag gillar den här. Jag brukar inte vara sån där jättefan till GTR, men den här såg fan smooth ut alltså. Mm. Ja, vi provkört den. Då är det bara så att vi ska ge oss på allting annat som inte är utseendemässigt. Och sen ska vi butta den också. Eller inte butta, men vi ska sänka den så mycket som det går. Så vi flyttar den här till liften och sen så ger vi oss på. Jag får se hur mycket vi hinner med i det här avsnittet. När det kommer till att byta delar. Ni kommer inte hinna renovera hela bilen, det tror jag inte. Men bakaxeln kan vi nog hinna med. Om vi ligger i. Och inte slöar och arbetar i fullt ös medvetslös. Den är ju bakhjulsdriven i alla fall. Förhoppningsvis. Ja, det ser ut som det. Annars hade vi nog haft drivaxlar fram också, men det såg inte ut som att det var det. Nej, det är en sån här bakaxel med så jädra mycket krimskram. Så vi kommer nog inte hinna klart bakaxeln i det här avsnittet. I så fall får vi ligga i. Så där vi liksom. Det har tagit oss 2 minuter att göra en sida typ. Så, boom, boom, boom. Och sen kan vi plocka bort den. Nej, vi måste bort med den där rubber bushing. Men det brukar vara så här officiellt på driftingbilar att de är byggda så här. Men fast den här har för lite häst för att kunna drifta. Eller det här spelet är inte byggt för det egentligen heller. Vi ska bort med tanken också. Vi ska byta den. Men jag ska titta om vi har några bussningar och grejer ligger här. Den där kommer vi behöva. Nej, det var Wheel Hub de hette. Ska se om det är något som vi har här som behövs till bilen. Där hade vi ju en sån fälg. Ja, men den var säkert inte 20 tum. Men drivaxel, ja, det var ju från den här bilen. Nej, inga bussningar där. Jaja. Då gör vi andra sidan också. Det måste man göra, annars går det inte. Så. Sen den där lilla pluppen. Så där. Jag tror inte vi kommer säkert hinna plocka isär, men vi kommer nog inte kunna bygga ihop den. Det är lite väl tidsoptimistiskt. Är det ju. Så den. Och så den. Och för er som tycker att jag ska göra längre videos, det hinner jag inte. Jag kan inte göra det. Jag har inte den tiden. Jag hade gärna spelat mycket längre, men det går inte. Och så bort med kardan också. Så kan vi plocka bort den och den trodde jag att jag kunde plocka bort, men vi måste bort med den där lilla söta bussningen först. Så, då är bakdelen bortplockad. Jag ska plocka in allting i listan och sen ska vi köpa in allting. Den. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Det var allt förutom den och den tror jag. Då ska vi in och shoppa. Ska vi storhandla här. Main shop med listan. Nu ska jag break. Den vi ska ha de gånger 2. Och så ska vi ha wheel hub bearing. Där har vi den. Sen så behöver vi rear wheel hub gånger 2. Vi behöver en till sånt där också. Wheel hub 3. Och sen så rear shock absorber cap. Rear spring. Spring cap. Rear suspension arm A. Rear suspension upper arm. Rubber bushing. Räcker man skriver rubber. Behöver vi något smål? Jag tror inte att vi köper upp 10 stycken. Sway bar, för vi kommer ju behöva fram också.
Rear axle knuckle housing A. Och sen rear suspension cross member RVD. Är det den tro? Jag ser ju inte för... Ja, precis. Nu tror jag att vi har allting. Förhoppningsvis. Vi börjar slänga ihop det. Kommer säkert gå över min planerade tid här, bara för det. Nej, precis. Rear suspension arm hade vi inte. Rear suspension arm. Ja. Den här bakaxeln är ju viktig liksom. Men det är viktigt att kunna styra bilen också. Eller? Klart det. De där köpte vi inte heller. Rear shock absorber. A gånger 2. Jag tror det var A. Ja, det var det. Så. Så. Drivaxel har vi inte heller köpt. Rear drive axel. Doodly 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 do. Vi har en tank också. Tank. Tank the tank. Kan vara obligatoriskt att ha en tank. Men vad fan köpte vi inte den? Köpte vi fel? Sway bar. Fan, vi köpte väl en sån? Eller köpte vi fram? Ja, då kanske vi behöver den sen ändå. Small rabbit bashing. 5 stycken blir bra. Så. Så ploppa i de här. Jädra, nu börjar jag bli stressigt här. Nu har jag gått över min planerade tid här. Nu är det snabba ryck. Snabb skruvning 3000. Hemsidan där du lär dig skruva som ett master. Vilket inte är min hemsida. För jag kan inte skruva som en master. Och jag har väl glömt lilla bussningen på andra sidan också. Har jag väl gjort. En här lille fule. I guess so. Det har jag gjort. Där, boom. Så. Så ska vi ha fjädrar också. Även fast vi ska butta den. För det gör ingen skillnad sen. Ändå. Om man tar bort fjädrarna alltså. För det går inte att köra då. I spelet. Så. Så. Spring. Då har vi hunnit med väldigt mycket i den här videon. Jag hinner med både fixa utvändigt. Och fixa bakaxeln. Och lägga på fälgar. Jag har hunnit med ganska mycket då. Och så brake pads. Boom, boom, boom. Brake caliper. Så. Ska se så att vi inte har glömt någonting här. Där har vi glömt. Rear suspension arm. Arm B. Köpte vi en till andra sidan? I don't know. Vi köper 2 i säkert. Nähä. Måste ha mer small rubber bushings. På andra sidan har vi missat den där. Det har vi gjort. Så. Nailed it. Nu bara på med fälgarna. Den är fresh bak alltså. Men jag kom på en grej som jag inte har satt i. Där. Där undrar vi kan mosa ur mer häst nu. Okej, vi har bytt hela röven nu i alla fall. Så sälj allt skit. Boom. Precis, för front sway bar vi köpte. Men ja. Nu måste jag avbryta här. Om du tyckte om vår såg, absolut inte glöm att trycka på gilla knappen. Dela, prenumerera och allt sådana här, friends. Så hörs vi i nästa video här på min kanal. Tack och hej, lera på steg. Booyah.